I vana känsliga tittare för mikrofoner som är alldeles för nära munnen. Tjena tjena pojkar och flickor i alla åldrar, det är här Jakob från Awesome Gaming här. Och idag så spelar vi det magnifika spelet vid namn Team Fortress 2. Förhoppningsvis så känner ju många här till det, jag tror det. En handfull som har velat se mig spela det, jag vet inte alltså. Jag tror nog det var ett par va? Två kanske, 300. Jag försökte köra en på... Jag har upptäckt hur mycket ping är skillnad. För det gick jävligt när jag körde på en server med hög ping. Men nu går det ganska bra. Pistolen är din bästa vän. Kom ihåg det, barn. Till och med om du är vuxen. Fast du borde inte använda... Där. Han bet i smutsen, dusten. Ni fattar poängen. Oj, vi förlorade. Just det, vi ska ju käppa. Det tänkte jag inte på. Ja, men för helvete skatt! För helvete! Ska det vara på det där viset? Ja, fy fan. Så var det någon som ville köpa min Strange Scarygun och då sa jag såklart. Nej, jag tror inte det. Jag tror inte att jag tänker sälja min Strange Scarygun. För liksom, varför ska man sälja grejer om man redan har dem? Det doesn't make any sense. Om du vill köpa något från någon, tror du verkligen att de vill ge bort det för att... De inser antagligen också värdet i itemet som du vill ha. Och då vill de ju inte ge ifrån sig det liksom. Om folk vill köpa mina summer shades liksom, varför skulle jag ge bort dem liksom? Det går inte att få tag på längre. Varför ska jag inte ge bort dem? De är ju alldeles för coola för att ge bort. Kolla på dem. Oh, speciellt de här team color. Hela jag i team color. Det är så jag rullar. Det är så jag är. Det är min... färg. Hudfärg. För helvete, kan inte matchen börja snart. Jag börjar få slut på saker att säga. Som ni kanske märkt med liksom. Skulle kunna sjunga den norska nationalsången, men jag känner att det är lite överflödigt för ni kan ju den. Ni som är från Norge och allt. Jag tror inte vi har några norska tittare. Och om vi har så kunde inte bli med mindre när jag gör. Där uppe, coolt. Oj, vi har många scouts och många... Eller vi har många soldiers. Det här kan gå bra. Förutom att han inte har några ammo kvar. Och jag undrar om det där är en spy, så jag vet inte. Jag vet inte, han kanske bara hade samma disguise som förut. Man får byta disguise va? Oj, det var en sen... som jag inte märkte. Oj! Oh my. Det där är det bästa vapnet i hela spelet. Notera sarkasmen i mitt förra inlägg. Här bygger vi på sentries. Goda grejer du. Ja, oh, jag har ju den här jäkla på fickpistolen. Då kan man inte brinna du. Åh, oh, jäklar, hur många jäkla heavies har vi? Jo, vars. Jag missar varenda skott. Inte ens ett skott träffade det där. Och det skäms jag över. Jag känner att jag kunde ha presterat bättre.
Oh shit. Åh, oh, krit. Suck. Såklart. Suffet på en krit. Det är inte ofta man dör av en krit, va? Det är bara alla gånger. Ja, vi älskar det landet. Jag gillar fan inte Norge. No offense Norge, men jag är inte ett superstort fan av er. Jag vet inte riktigt varför, men... Åh, så. Snyggt där. Medic, snälla. Kan någon komma? Nej. Okej. Ja, där träffar jag alla. Fast det gjorde ingen skada, men... Ska ingen annan försöka käpa? Jag tror jag ska stå där borta istället, va? Okej. Inga problem, jag klarar det här själv. Va? Dog jag en krit igen? Vad är detta för alternativ dimension där krits one-shotar folk? Aldrig hört på maken. Nåväl. Jag får väl anpassa mig till denna, till dessa ytterst förvånande. Oh, fan, var det där en riktig medic? No offense medic, men du suger. Sådär, där fick man en liten kill, va? Ja, nu fick man. Jaha, det är okej. Okay. Cappar båda pointsen helt själv. Ändå inte MVP. Där. Martin! Klarar det.